Jaha Svante, då har vi hamnat här bredvid 2 bilar. Det första jag tänkte vi skulle reda ut, det var de egentligen heter. Vad är det här för en bil till exempel som vi har här? Det är faktiskt, om man ska vara helt korrekt, så är det 2,4 Saloon. Ja, just det. Som den hette när den såldes ny då. Och den blev ju Market efter man introducerade Mark 2. Ja. Så började man kalla den för Market då. Ja. Men den har aldrig hetat Mark 1 i några Jaguar-papper eller någonting, utan det är bara i entusiasternas så att säga ögon. Det är en efterhandskonstruktion. Jag vet inte ens om Jaguar själva har kallat den Mark 1. Nej, jag tror inte det, utan detta är en 2.4 liters Saloon, ja. Och så fanns det ju senare som 3,4 liters Saloon då också då, från 57 till 59. Och det här är ju vanligt att de här bilarna är ju på, när vi står här och tittar väldigt flyktigt, så är de ju väldigt lika. Och så, men det finns ju massor med skillnader, men det enda är ju alltså den ursprungliga Mark 1. Och den kom, om jag förstod det rätt, 1955. Ja, det stämmer. Jag tror de började projektet 52. Och den hade ju utvecklingsnamnet Utah från början. Det var ägarens Sir William Lyons skötebarn. Det skulle vara en bil som man kunde få upp produktionen i lite mängd för att tjäna mer pengar då. Och det lyckades. Den sålde ganska bra. Framförallt i England då 2,4. Och detta är ju då alltså det som de kallade själva för en kompakt saloon, så att säga. Som skulle ta upp kampen med Rovers modeller och Fords lyxigare modeller och Riley och allt vad det var. Precis, ja. Så att det var liksom, medan då de stora Mark 7 som fanns parallellt och Mark 8 som fanns parallellt, de var mycket dyrare såklart. Ja. Detta var ju första Jaguaren med självbärande kaross. Så det betyder att de hade det var rätt så mycket utvecklingsarbete för att få den tyst och vibrationsfri och så de introducerar väldigt mycket gummiupphängningar till allting då för att lyckas. Så rent designmässigt så för mig så framstår det här som en väldig blandning av en mycket äldre tid och det som skulle komma under 60-talet. Man ser ju här när vi står så här att den har mycket mindre fönster än den mycket vanligare Mark 2 till exempel. Det är ju den tydligaste skillnaden skulle jag vilja säga för en icke-initierad när man tittar väldigt snabbt på en sån här bil. Ja, det är... vad ska man säga? De kan vara på engelska säga de chunky, men liksom... den är lite... Ja, den är... Ska man säga? Lite bulligare på något sätt. Den har mycket drag av Mark 7 och så bak till. Och sen fram till egentligen lite XK140. Den byggdes ju parallellt då, XK140 med den. Alltså. Men när du nu sa att det var en 2,4, men XK-motorn den hade ju kommit redan 1948 i XK120. Men nu insåg jag plötsligt att det här är ingen 2,4 liters motor. Bilen är 2,4 men den motorn var så pass dålig när jag köpte bilen så att jag la den i min vedbod efter att ha plockat sönder den och insåg att jag skulle behöva borra och slipa vev och sånt där. Så då hade jag en Mark 2-motor som en 3,4 som jag har satt i. Och det är väldigt enkelt eftersom den passar rakt i. Så 2,4 liters motorn, hur gjorde man för att få en 2,4 istället för en 3,4? Man sänkte blocket, alltså man sänkte slaglängden på motorn då. Så att den delar väldigt mycket med en 3,4 då. Så toppen är ju i princip identisk och väldigt mycket... 2,4 hade ju Solex förgasare. Just. Och här har vi SU-förgasare. Ja, precis.
Man kan ju se det på, man ser det ju tydligt på att den är faktiskt lägre, hela motorn. Den är mycket lägre, den är markant stor. Det är, jag vet inte, vad kan det vara, 5-10 centimeter, någonting sånt lägre, 2,4. Ja. Eller motsvarande i tum då såklart. Ja, precis. Men nu har jag ju aldrig kört 2,4, men min far har en 2,4, en Mark 1 också då. Han är så väldigt nöjd med gången på 2,4. Alltså, tycker den är varvvillig och så trevlig, allmänt trevlig motor, även om den inte har så många hästkrafter. Nu kör man ju ofta sådana här bilar väldigt lugnt idag såklart. Så att, men man kan tillägga att den är förvånansvärt snabb. Den ska ju göra 200 km/h i princip. Så det tvivlar jag inte på. Den är väldigt pigg. I alla fall, det var ju en 2,4 då, byggd som en tidig 2,4. Så den hade manuell växellåda utan överväxel med väldigt tråkig bakaxelutväxling. Så det var ju så otroligt varvig, eftersom 2,4 då varvar mycket också. Så jag har bytt bakaxel till en lite bättre utväxling. Jag har satt i överväxel från en Mark 2 i den. Så den är ju ungefär att köra som en Mark 2 kan man säga. Lite mjukare gång kanske, men i chassit. Ska vi titta lite på inredningen också, där vi ser lite skillnader mellan Mark 1 och Mark 2. För det är ju också en ganska intressant tycker jag. För där ser man också hur snabbt utvecklingen gick på den här tiden ju. Ser man ju här att... Ska du öppna då, Svante? Ja, vi kan öppna här. Nu ser ni ju där att här har vi ju instrumenten i mitten. Det var ju väldigt praktiskt när man skulle exportera till bilar till USA samtidigt som man ville sälja på hemmamarknaden i England, och Australien fick också ganska många marketer. Så att det var ett billigt sätt att designa på. Slapp man flytta, göra både vänster- och högerstyrda instrumentbrädor. Det var ju rätt vanligt på engelska bilar på den tiden. Ja. Morris Minor och tidiga hundkojor var ju likadana. Ja, det var ju helt medvetet man gjorde så. Så det är väldigt lätt att bygga om den mellan vänster- och högerstyrd. Så den andas mycket XK och Mark 7 och så inuti. Det är liksom, du ser det är ju inte mycket som är gemensamt där egentligen med Mark 2. Här är ju en gammaldags fyrekrad ratt med ett väldigt traditionellt centrum ju. Och alla instrument som du säger är ju, och knappar och sånt är precis som på en Mark 7. Sen lärde du mig här innan att man säger att det här är en riktigt tidig bil. Om man ska vara riktigt gräva ner sig i nörderiet så ser man det på att backspegeln sitter uppe på instrumentbrädan istället för att hänga i taket. Ja, just det. Så det är väldigt nätta stolar i den här, måste man ju säga. Men samtidigt väldigt, väldigt sköna. De är mycket skönare i Mark 1 än vad de är i Mark 2. De kallar dem det är lite sådär bucket seats kan man säga. Lite mer skålade i Mark 1. Den fanns ju även om man beställde en sån automatlåda då så fick man soffa därför. Jaha. Faktiskt. Ja, det måste ju vara väldigt ovanligt. Ja, det var väl någon form av, inte riktigt tryckknappsautomat, men det satt mitt på under instrumentbrädan ett vred man valde växel med där då till automatlådan. Så det är lite speciellt. Men jag tycker den är väldigt trevlig som manuell. Ja. Det känns ju sportig på något sätt. Ja. Och här, om vi backar lite här Lennart, så får man en jämförande bild. Det kan vara lite svårt att säga även när man står så här. Men det är ju en väldigt tydlig skillnad på, man ser det ganska tydligt ur min vinkel här att Mark 1 den är nästintill spetsig här bak. Alltså det ser nästan ut som att den skulle gå aerodynamiskt, ser den ut att nästan kunna gå fortare bakåt än framåt. Ja. Bakänden den liksom smalnar av. Det skulle ju vara som en lite teardrop-form på, det var ju meningen Lions han ville ha den på det viset. Det var ju så XK120 egentligen så ut från början också, droppformad. Och han, för att då ha de här täckta skivorna, spatsen för bakhjulen, så var man tvungen att göra bakaxeln ganska mycket smalare än vad framvagnen är.
Det gillade inte testförarna och teknikerna för de tyckte att bilen blev något lite grann instabil i vissa hastigheter och under vissa förhållanden. Kanske inget som man märker om man använder den som hobbybil eller som vardagsbil, men det var väl det kanske på racingbanorna främst. Så, och den är även lite grann smalare i karossen om man tittar. Det syns inte alls särskilt tydligt, men här över så är den ett antal centimeter smalare också. Vilket betyder att kofångaren är något smalare. Så det är ju en stor skillnad. Så fick man ju då breddat upp den på Mark 2 och sen bakaxeln. Men Mark 2 har också smalare spårvidd bak än fram då. Men inte alls så mycket, det är bara någon centimeter. Jag tror här är över 10 centimeter skillnad bak och fram. Det blir nästan 4 spår i snön här på vintern. Man kör, ja. Ja. Och det är ju så att det här gör ju att väldigt mycket mekaniska komponenter. Vi hörde ju innan att du hade använt en Mark 2-motor och växellådan från en Mark 2 också. Och det var ju, passar ju rakt av. Ja. Men bakaxeln passar ju inte rakt av. Nej, det gör den inte. Den är helt unik för Market. Det finns nog inget riktigt bra sätt och det blir jättekonstigt att sätta en Market bakaxel på en Mark 2. Det är nog ingen som vill göra det. Däremot tvärtom gjorde man ju det på slutet på 50-talet eller början på 60-talet. Om man skulle köra racing med Mark 2 så tog man en bakaxel från en Mark 2 och satte på Mark 1 då. För att bredda den lite grann. Men då fick man ju kasta bort de här spatsen. Ja, hjulen hamnar ju för långt ut. Hjulen ut lite grann, men det gör ju ingenting i racing. Det kanske bara ser tufft ut. Ja. Så att, ja, vi har ju pratat mycket om de här modifieringar och grejer. Det hände ju en hel del även under den här modellen tillverkades ju väldigt kort tid. Det presenterades sent 55 och Mark 2 kom ju redan 59. Så det var ju ganska få årsmodeller som man gjorde den här ursprungliga 2,4. Men 58 tror jag det var, va? Så kom det en större motor också, eller hur? 57. 57 till och med, ja. Ja. Och då kom ju 3,4, ja. Och det var ju också för amerikanska marknaden. Det var egentligen bara, tror jag, som de krävde stora motorer i USA. Så därför kom 3,4 och det blev ett krutpaket kan man säga. Då fick den lite större grill. Ganska mycket större grill för att kyla bättre då. Och det fick 2,4 också samtidigt. Och ha samma karossform. Och på slutet så var väl så att så fick 3,4 dessutom var väl det de första bilarna egentligen som fick skivbromsar. Det har du helt rätt i. Ja, det har vi pratat om. Men det kom ju... Det var nog 50... Kan det ha varit 57 eller 58 som det kom med skivbromsar också. I och med att den blev så snabb då med 3,4 så klagar man ju mycket på trumbromsarna. Att det var sån break fading när man körde fort. Så den här bilen har ju då trumbromsar, men sen så var det tillval med skivbromsar. Och det var det nog ända till slutet av produktionen egentligen, fast de flesta bilarna hade skivbromsar eller var beställda med skivbromsar, tror jag. Så att på den tiden så låg Jaguar i framkant på vissa tekniska områden i alla fall, definitivt. Man hade ju det här med skivbromsarna var man ju en stor pionjär inom. Ja, här ser vi den smala grillen då som visar att den är från före 57 då. Sen gjorde man då en så stor förändring att då sa man att den här kallades ju officiellt däremot för Mark 2. Ja, för att särskilja den från den tidigare modellen helt enkelt. Att det här Mark 2 och så liksom för att säga att det här är en så stor förändring att det är en facelift. Och de stora skillnaderna det är ju fönstren. Och jag har hört en historia som du återberättade här tidigare också om hur man gjorde de här designförändringarna. Ja, det byggde ju på utvecklingen. Det byggde ju på Mark 1 som man modifierade efterhand då. Och det var Sir William, han hade mycket åsikter. Han var ju chefsdesigner och det var hans firma, så han gjorde ju lite som han ville. Så han kom ner till en gul krita och sen så ritade han på en Mark 1 där han tyckte att fönsterna skulle se ut. Och så blev det så. Ja, så han gick här bak och tog
Ja, en grå eller en svart bil där den gula kritan syntes bra och så ritade han så här bara. Och sen så, så testade de att skära ut och se hur det skulle bli. Ja, och så fick han faktiskt vika sig på det här med bredden på bakaxeln. Så han blev av med de här spatsen då. Och då fick de in den bredare bakaxeln. Och sen fick ju inte det plats riktigt. Men då slog de in träkilar här för att breda ut den. Och sen skickade de den till de som byggde karosserna. Så här vill vi ha den. Mm. De lär inte ha blivit helt nöjda för det skulle gå fort också. Det var ett pressat schema. Ja. Och sen så fick den ju då, så den här blev ju lite mer tidsenlig då med stora glasytor. En betydligt luft, alltså när man sitter i bilen är skillnaden påtaglig. Den här känns ju som en gammal bil, det är ganska mörkt och så, men här är det ju väldigt ljust och öppet på något sätt. Ja. Och sen så kan vi visa då... Inuti, så det känns ju som en mycket modernare bil när man sitter i den och faktiskt även när man kör den. Jag vet inte om det är ljudisolering och lite så som den känns på något sätt lite eller det känns ganska mycket modernare. Det är så lite flygplanskänsla i instrumentpanelen på den här. Det är mycket med små vippströmbrytare och så som kanske inte är helt praktiskt men väldigt charmigt. Och här fick man ju då också att instrumenten hamnade ju framför föraren då så att säga. Så att istället för, så här fick man ha olika instrumentbrädor för olika marknader så att säga. Just det, en kommentar där med höger- och vänsterstyrning, det är ju att bilar särskilt från 50-talet då, som den här Mark-ettan är, då var det ju så att den här bilen är ju av allt att döma svensksåld och den är ju vänsterstyrd. Men det finns ju gott om engelska bilar från 40- och 50-talet som är högerstyrda som ändå är svensksålda. Och det var ju för att vi körde på samma sida som engelsmännen egentligen på den tiden. Så logiskt sett så borde man ju haft högerstyrda bilar här i Sverige. Men de flesta bilar var ju ändå vänsterstyrda. Men många Jaguarer är högerstyrda som är svensksålda. Sen fram emot 60-talet blev det mer och mer ovanligt. För jag tror att man började inse att vi skulle byta sida. Och då ville man inte ha en felstyrd bil så att säga. Så det är lite kul. Jaha. Vad gjorde man mer då med Mark 2? Den kom 59 sa vi. Och då var ju detta var ju egentligen början på en helt ny... Alltså man kan säga att de här två bilarna är ju de två första i en hel serie av Jaguarer. Av kompakta saloner. Man hade ju en rätt begränsad utvecklingsbudget men stora ambitioner och mycket idéer. Så att mittpartiet av karossen från Mark 2 den återanvändes ju ett flertal gånger. Ja, det var väl ändå upp till och med 420. 420 salon, ja precis. Ja. Först så blev ju Mark 2 en modell som heter S-Type. Den ursprungliga S-Typen som kom, jag tror 1963. Och det var ju, då hade man återigen fått lite kritik eller så för att den här bakaxeln, att den är ju bakaxelkonstruktionen är ju lite speciell på de här bilarna. Det är ju någonting som ser mer ut som från en hästvagn egentligen. Ja. Det är ju en stel bakaxel som är väldigt vanligt var vanligt långt fram i tiden på de många bilmärken och så. Men det lustiga är ju upphängningen av den här bakaxeln. Ja. Du som är tekniker. Kallar man det halvelliptiska fjädrar som är, vad ska man säga, det är ju en båge som är avskuren på mitten då så sitter ena änden fastskruvad i karossen. Och kan man enkelt säga då så hänger bakaxeln eller fastsatt i ena änden på fjädern då. Ja. Vi kan leta rätt på en bild som vi kan sätta in. Det var inte så bra förklarat. Nej, jag tror att de kallar det för cantilever springs. Ja. Och den ser ju märklig ut men den fungerar rätt bra i praktiken. Alltså väghållningen blir utmärkt men komforten för de här kräsna kunderna den var väl lite sådär om man jämförde med en Mercedes SE eller någonting. Den hade ju delad bakaxel och gick ju betydligt lugnare och finare över ojämnheter och så. Jag tror att det systemet det tog man lite grann från D-Type och det var nog utvecklat på de bilarna så flyttar man över det på de här sen. Jag har fattat det rätt.
Men sen S-Typen fick de bakaxel från en annan känd Jaguar-modell egentligen. Ja, just det. Ja. Ja. Den fick ju från E-Typen då, va? I princip samma bakaxel som en E-Type kan man säga, med delad bakaxel då, den här berömda Jaguars IRS. Blev ju en otroligt lyckad konstruktion egentligen, en väldigt komfortabel bil. Sen en del, konstigt nog då, eftersom S-Typen på de flesta objektiva sätt är en bättre bil än en Mark 2, så är den inte lika populär som samlarbil, och det beror väl på att den blev ytterligare lite bulligare bak till, kan man säga. Ja, den blev lite mer utdragen på något sätt. Den fick mera moderna, för tiden mer moderna, lite rakare bakflyglar och samtidigt lite bredare återigen. Och man förlorade den här ursprungliga tanken med den här spetsiga baken på något sätt. Så att och sen så som du sa, och sen så ville man gå ytterligare lite upmarket och satte man in en större motor i S-Typen, och så satte man på en lite häftigare, modernare front, och så fick man plötsligt en bil som heter 420 Saloon, som då ser ut som en Mark 10 eller 420G fram till. Som nästan är som en XJ6 under till. Så det var verkligen så de sista bilarna med grund, man kan säga att Mark 1 på ett sätt var en väldigt kortlivad modell. Den tillverkades bara, 4 årsmodeller. Ja. Men grundkonceptet var mycket långlivat. De sista bilarna med den karossen tillverkades nog egentligen 1969 eller till och med 70. Det kan nog varit någonting sånt, ja. Och ytterligare fortsatte man leva, och många designelement levde ju kvar ända in i DS 420 salonen också, så att säga. Så att det här var början av en era, kan man väl säga. Och konstigt nog återigen, det här är mycket mer sällsynt bil än en Mark 2. Men samlarmässigt så är det väl så att fortfarande, jag vet inte riktigt, värdena är väl sådär att... Det var nog så att de här var ju inte alls populära på 60-talet. Den var ju totalt ute när Mark 2 kom. Ja. Och då gick de ner sig, och de skrotades nog fruktansvärt många Mark 1. Ja. Jag vet, min pappas bil, den var ju inte mer än... Den var drygt 10 år när han köpte den. Och den var ju ganska dålig redan då faktiskt. Men han betalade ju i princip ingenting för den heller. Nej. Så att jag tror många har blivit skrotade. Men Mark 2 blev lite mer populär som samlarbil i början. Och sen så har den här kommit lite de senare åren egentligen. Jag tror det också. De är väldigt populära att köra racing. Men jag har förstått det är många som vill ha sådana här och bygga om lite grann. Och göra sådana här Kums-repliker av. Och... Ja, vi hade ju en av dåtidens allra mest berömda racingförare från England. Han körde ju ihjäl sig i en sån här, och de påstår att det var en av anledningarna att Lions gick med på att bredda bakänden till sist. Ja, det sägs så. Ja, det var mycket tragiskt faktiskt. Men ja. Det var ju Mike Hawthorne hette han. Men han körde nog, det var nog mer hans fel än bilens fel. Han körde nog väldigt fort, har jag för mig. Men den här bilen, det är ju lite kul, för det här är väl lite grann av vad man kallar i dagens kretsar för en survivor, är det inte så? Ja, det kan man väl säga kanske. Den har rätt så lite... Den har bott i princip hela sitt liv i Lund. Förutom då egentligen när jag har haft den. Den första ägaren var överbibliotekarie på UB i Lund. Christer Giro tror jag han hette. Han hade den i många, många år. Och sen köptes den av en kompis till min pappa. Så jag kommer ihåg bilen från när jag var liten. Då körde han lite grann med den. Och sen så blev den stående i många, många år. Tills jag frågade honom om jag kunde köpa den. Och det kunde jag. Och då var den ganska sorgligt skick, får man säga. Den har stått ute länge. Och den var väldigt dålig på många sätt. Men den har inte gått så många mil. Men den var rostig och motorn satt fast. Och inredningen var musäten och så. Så att, jag har gjort en liten budgetrenovering kan man säga på den. Och försökt hålla den så i något form av originalskick eller man ska säga. Förutom med motor och växellåda och sånt där. Men utseendemässigt i alla fall så är den ganska original.
Ja, du har försökt behålla, även om inredningen är lite sliten, så har du behållit den. Och, Ja, jag tycker det är trevligt att det ser lite använt ut men ändå helt och så. Alltså och hur många timmar tror du att du uppskattar att du har lagt på det här? Jag har ingen aning faktiskt. Jag har inte haft den mer än, vad kan det vara, 5 år eller något sånt där. Det tog väl två år innan den var helt lackad, så jag la ju en hel semester på att svetsa på den. Det är rätt så, jag kan berätta om dörrarna till exempel. Det finns rätt mycket som man inte kan köpa så enkelt till Market längre. Men däremot kan man köpa nästan allting till Mark 2. Men dörrarna det var ingen botten kvar i dem. Det var helt utrostat. Men det fina är då att upp till hit så är dörren precis samma som Mark 2. Så då fick jag några bättre begagnade dörrar av en kille på i den här Facebookgruppen. Som jag sågade av en bit upp, och sen så såg jag av de här dörrarna också. Och fällde i Mark 2 underdelarna, så att här är en skarv här någonstans där. Så jag tyckte det blev rätt. Det fick jag göra på alla 4 dörrarna. Ja, det är ju ingenting som vi kan säga som jag inte vet vad det är och så att det är skarvat. Utan... Jag har kanske slarvat lite med spacklingen sen, så att men det ser rätt så bra. Det blir rätt så bra faktiskt. Yeah. Så där är väldigt många timmar nerlagt i den bilen. Ja, skulle man värderat sin egen tid i någon sorts vettig timpeng, då hade den... Ja, när rent i pengar så är det ju, alltså visst, det har kostat lite pengar, men det är betydligt mindre än vad man ser dem utannonserade för. Ja, om man ska säga. Absolut. Avsevärt mindre. Så har jag samlat på mig en massa marketdelar när man har sprungit på det, så jag har haft lite byteshandel och sålt lite delar till utlandet och så här market. I och med att det är väldigt svårt att hitta vissa grejer, så att den blir nästan billigare och billigare att ha ju med grejer jag säljer av det jag har haft på lager. Ja, det är fantastiskt kul att se dem så här bredvid varandra. Ja, nu har vi träff här ikväll i Borgeby. Vilken av bilarna ska du köra till Borgeby nu då? Ja, det får nog bli Mark 2, för det är bara den som är påställd. Jag kan inte köra alla bilarna på samma år. Liksom. Nej, just det. Vi har ju inte... alltid att det är någonting som går sönder varenda år på en bil. Så då kör man med alla så blir det för mycket att göra. Liksom. Så du har en rotation på dem. Och i år är det alltså Mark 2. Och är det vilken bil så är det som du tänker köra med i år? XK120 har jag också kört med en del. Ja. Så att han har ännu fler bilar, men vi behöver inte gå in i detalj på det. Nej.